Hej allihopa och välkomna på Gräspinnen. Nej. Hej allihopa, välkomna tillbaka till Gräspinnen! Ja! Ja! Och idag allihopa så ska vi spela ett spel som vi fick från ett fan. Ja! Vad heter han? Det är Micke 89. Ursäkta att jag glömde av ditt namn. Ja. Vi satt precis och pratade om det. och glömde av det lika fort. Ja. Men han skickar med ett litet brev här också. Jag ska läsa upp det lite snabbt. Hej Askgamer! Här är det spel som jag lånar ut till er och som jag hoppas få se er spela på kanalen en dag. Jag vet ju att ni har mycket redan att jobba med. Ja, vi har fan skitmycket spel. Lite fakta om spelet. Det köptes i en klädbutik som heter Kappal och det var en dröm för en 11-åring som jag var då att få prova och lyckas med de uppgifter som detta point and click-spel erbjöd. Man måste använda sunt förnuft och en smula fantasi för att klara sig igenom spelet, och jag får vara ärlig att lite fusk med att kolla upp lösningar på nätet gjordes. Hoppas det går bättre för er. Jag hoppas ni kommer att tycka att Robinson kommer vara lika roligt, förvirrande, frustrerande som jag tyckte det var. Lycka till! Ja, nu är det höga förhoppning. Ja! Men varför står det inte Kruse för det? Varför bara Robinson? Jag tror det är inte baserat på tv-serien som bara heter Robinson. Jag vet inte. Ett spännande överlevnadsspel. Så det finns två stycken Robinson som fastnat. Det finns en som bara heter Robinson. Ja. Det var innan efternamn kom till. Han är så, Och sen var det en som kom med Robinson Crusoe. Det var efter det hans släkting som fastnade igen. Han är som de här stora som bara har ett namn. Du vet, som Cher och... Ja, men det hade man ju förr. Bara ett namn? Ja, alltså du hade ju... Förr så var det så när du bodde ganska lokalt. Mm. Jag kollade på en dokumentär om det. En liten dokumentär, det var något som pratade om det. Förr så hade man bara sitt förnamn, för det behövde inget efternamn. För att folk höll reda på det ändå. Sen när folk kunde åka till andra ställen och jobba, så var man tvungen att ha efternamn för att kunna urskilja allihopa. Ah. Så det var i alla fall vad jag hörde. Ja, ja. Jo, men det stämmer säkert. Ja, det kanske inte är kul att prata om det här. Men... Ja, men fan, vi bjuder på allt av fakta och lore. Sen kommer jag inte exakt ihåg detaljer, men... Detaljer över skattet. Ni får kolla upp det. Ja, allihopa, Google lite. Is your friend. Vi monetized Robinson. Kommer kanal 4 där höra av sig. Kanske. Angående copyright. Ja. Va, oj. Från 1990. Va? Det var en intressant meny här. Ljud, lågt, högt, musik, högt. Ja, vi kan dra ner musik tror jag, för det kommer att inte höra någonting annars. Vadå hastighet? Det är på text. Jag tror att det är på text. Ja, vi sätter den i mitten då. Jo. Ja. Nu startar vi nytt spel. Så kommer vi inte att läsa. Den nya tv-filmen Berättelsen om Robinson. Fan, varför, som händer? Varför är det en rysk flagga för? Ja! Han skrek som en tjej. Ja. Är det där Robinson? Var är jag? Var hamnar jag nu? Var hamnar jag nu? Jag är törstig. Jag vill åka hem. Jaha. Jaha, är det så här det börjar? Bara puff. Okej. Okay. Ja, ja. Jag tror det är point and click. Ja, ja, jag fattar. Den bet mig nästan. Vadå bet dig? Den har ju för fan klor. Den nöp. Ja, den nöp. Gick till skolan förresten, Robinson. Nä, det är saltvatten i pölen. Jag tror fan det när du är på stranden. Vänta, kokosnöt. Ja, han kan hämta kokosnötter. Jaha. Fan, vad fort det går. Det är ett tjockt träd. Det nöjer sig inte det minsta. Vänta lite. Jag tror vi ökade hastigheten på hela spelet. Vad säger? Vi drar tillbaka till så den var. Fortsätt spela. Okej, okay, nu rör han sig normalt i alla fall. Så vi kan göra speedrun. Ja. Vi prövar det. Mm. Nu blev hans röst normal. Det är ett tjockt träd. Det böjer sig inte det minsta. Nej, jag tänkte vilken jävla ljus röst han hade. Ja, det är ett tjockt träd. Det böjer sig inte det minsta. Där är det. Ja, där är det. Gotta love it. Shake that ass. Vad gör han? Kan vi gå... Jag går åt det hållet. Ja, jag går åt det hållet. Gå åt det hållet, du. Och nu då? Jag hade fan byggt en koja i det trädet. Vad händer nu då? Han bröt ryggen. The end.
Se en jävla fågel där uppe. Jag tror att den som bor där är hemma. Ja, men det var bra. Kan man snacka med fågeln kanske? Vad händer om jag tar tag i den här lianen? Att han tittar på den? Detta är inget träd. Det är någon slags sovsal. Det är fan visst ett träd. Fan snacka. Tycker du vi ska gå dit? Ja, gå. Tycker du det? Fan, spelet ifrågasätter oss. Ska vi verkligen gå dit? Kullerstenar är bra till gator och grottor. Jaha. Varför nämner... Ja. Gata, då ska du bygga ett samhälle, Robinson. Ja. Han måste ju starta om civilisationen här. Åh, citroner! Okända frukter. Hur är det okända frukter? Mamma sa alltid att man inte ska äta okända frukter. Speciellt inte med smutsiga händer. Det är verkligen stråkigt i alla fall. Ja, det är nog inte de smutsiga händerna som är problemet här. En liten sten. En liten sten. Det är en intressant idé. Åh. Att plocka upp en liten fin sten. Fin sten. Den kan komma till användning. Men jag antar nu att vi kan använda den lilla stenen. Ja. Till att kasta på... Vi tittar efter. Kasta på fågeln. Ja. Och sen den stora stenen till krabban. Och nu då? Eller om vi kan kasta ner... Nu tog du den stora stenen. Vad händer om den träffar mig i huvudet? Ja, det kanske blir smartare. Ja, jag fattar. Jag kan förstå varför man vill ha det lite fort. Ta den lilla och kasta på fågeljäveln. Nu ska vi se. Nu kommer han bli arg och äta upp oss. Fågeln verkar inte bli ivägskrämd. Nej. Han fick här står det en guide. Tips! Robinson är törstig. Plocka upp en liten sten och kasta den mot kokosnötterna i palmen så att en kokosnöt ramlar ner. Ah, det är det den lilla stenen till för. Du tröttar ut mig. Käften, sluta whina. Vi försöker hjälpa dig. Ja. Och nu då? Ta den stora stenen. Ja, ta den stora stenen. Kasta dig. Mm. Kämpa, Robinson. Kämpa! Ja! Nu jävlar. Fick den till slut. Ja! Ja! Alltså. Äntligen har jag den. Han börjar redan leva sig in i... Ja, han är riktigt tarsan nu. Inte lika vältränad dock. Du vet, han kommer, vet du. Det kommer. Med de fickorna, vet du, så... Ja, han är fan bättre än Tarsan. Han har fan fickor. Och nu kommer vi använda kokosnöten för att öppna med krabban. Tarsan hade bara en loinkloff. Okej, så krabban kommer öppna kokosnöten då. Ja, ge den till krabban, vad fan. Ja, det var min första tanke. Krabbjävel, öppna min nöt. Klor. Vill du få en kokosnöt i huvudet? What? Ja, vänta lite grann. Ta en stora sten och kasta på krabban så han dör. Jaha. Den gömde sig. De bara, åh, fuck that. Jävla fegis. Jaha, lägg kokosnöten på den platta klippan. Plocka upp den stora stenen. Ah, vi ska gå tillbaka. Men du fuskar ju. Vadå fuskar? Vet du hur lång tid det hade tagit att reda ut det här? Nej, men det är det som är det skönheten. Okej, fine. Vi ska inte använda den här mer. Vi går inte vilse nu. Nej. Jag fan vart här. Här. Lägg kokosnöten här. Och så ska du ta den stora stenen. Låt den ligga där. Såja, nu är det enklare att gå. Men vad fan? What? Kom igen. Yeah, baby. Yeah. Nu är jag inte törstig längre, men hungrig. Varför har han inte mössa? Varför har han inte sin mössa på sig? Det ligger en mössa där. Det är en bra fråga. Men det är ingen mössa, det är en hatt. Ah. Men vad fan, käka kokosnötsruttet? Ja, vad fan. Vad är ditt problem? Ska vi samla in alla kullerstenar som vi hittar? Ja. Du har ju bara två. Vi ska göra en gata. Det är mörkt och kusligt där inne. Jaha. Nej, men vi ska ha mat. Vart fan får vi tag på mat då? Men kokosnöten är ju där. Varför vill han inte ta upp kokosnöten? Men det var ju bara vätska i den.
Men nu, det är väl inte bara vätska i en kokosnö? Nej, men det är ett spel. Det ska inte vara realistiskt, vet du. Om vi testar att kasta den lilla stenen på krabban. Men... Ja, du tänker vi ska äta upp krabban. Ja, det är den vi ska äta. Träffade nästan. Nej. Vadå? Kanske det finns något åt det hållet. Där finns det ju berg för sig. Vi går inte vilse nu. Nej, åt jävla kött. Oh, bananer! Hur fan ska vi få tag på dem då? Här kommer skaka. Jaha, nej. Oh. Om jag vore Michael Jordan skulle jag kanske nå den. Michael Jordan. Han är fan gammal nu. Stop it. Get some help. Ja, men han kan ju skaka trädet. Ja, kan, men... Jaha. Jag skakar trädet, ja. Ja, men det var det jag försökte. Jag klickade på trädet. Jaha. Eller klickade på bananen. Ja, du klickade på bananen. Vad ska vi ha kunnerstenen till? Klicka på trädet. Skaka. Nej, men... Bananer. Träd. Nej, det går inte. Ska vi kolla om vi hittar den lilla stenen igen? Om den kommer tillbaka. Kan ju drömma. Jag vet inte varför jag kastar med krabban. Varför kastar jag med krabban? Jag vet inte. Ja, det är den. Nu kan vi kasta den på bananerna. Kast med liten sten. Vad tror du, herr Lundesson? Det är inget träd. Det är någon slags sås. Ja, men... Sluta klicka på trädet! Ja, men jag klickar ju inte på trädet. Jag försöker inte klicka på trädet. Men han går som jävla panskis. Jag går åt det hållet. Han gör ju det. Vad fan? Jag antar att vi ska ha den stora stenen för att typ göra till en yxa, va? Kanske. Kasta då! Tack. Jag säga kasta något. Helvete. Ja, antagligen. Jag gjorde en bananpudding på trädet. Bananpudding. Nej, det funkar inte. Vad fan? Nöpp. Jag tror att stenen är för tung. Klena jävel! Fan! Och du ska vara en tarsan du, va? Ja, vad fan är det här? Ja, en skunk! Va? Var fan kom den ifrån? Vilket trevligt djur, men vilt. Du är också vild, du lilla Robinson. Är du säker på att vi inte ska läsa den här? Okej. Ja, vad fan. Robinson är hungrig. Välj hatten och klicka på krabban så fångar Robinson krabban i hatten. Ja, men vad fan? Ja, men vad. Kan inte det bara gräva sig ner då? Jo. Bra idé. Nu fick jag dig. Så stoppar han i byxorna. Fan, vilken bra idé. Vad ska han göra sen då? Jag kommer klämma snoppen av honom. Gå till scenen med den stora eken och välj hatten med krabban i. Klicka på växten. Som hänger ner från träd så klättrar Robinson upp och fixar ett rep. Krabban ska klippa av repet. Fan vad ologiskt. Fånga en krabba och låt den klippa av repet. Fånga en krabba och lägg den i byxorna. Vad gör han? Ja, men jag klick. What the fuck? Jag måste skära av en längre bit. Ja, han kunde klättra. Han kunde för fan klättra upp på den. Nu lät han krabban gå. Nu kan vi skaka ner bananen. Det är bra att ha. Kan du inte bara döda krabban? Nej, det är ju djurplågeri. Vadå, kasta en sten huvud på en fågel är inte djurplågeri. Nej, vi vill ju bara ha uppmärksamhet. Man kan kalla sig också. Men så måste det vara. Nu ska vi använda repet för att skaka ner bananerna. Tror du? Ja, det tror jag. Man kan inte bara använda armarna då? Typ bara stå och hålla på. Nej, men han kastar upp repet på bananerna. Tänker jag anta. Kolla! Jag är så jävla smart! Kanske jag skulle pröva min lycka på rodeo. Men dra i repet ditt... Plockar du upp repet, sedan lägger du ner det. Skärpning. Fuck you! Men det var inte jag. Vänta, du kanske ska binda dig i det trädet. Nu. Yay! Nu når han bananen. Ja, du trodde inte att han hade gått av bara han hade ryckt i den. På tal om bananen. Ja, ner gratis igen. Bananer för avhändning. Jag hade bara kunnat rycka ner hela... Fan, var ska han? Varför går det? What?
Var i helvete tog han bananen ifrån? Ja, han tog den fan. Nu är jag mätt. Var finns närmast? Vad är det här? Han tog den inte ens från bananen. Ja, vad fan är det här egentligen? Tack, men jag vill inte ha mer. Han blev mätt på en jävla banan. Ja, nu kan man gå dit då. Vi var tvungna att hämta ner en banan för att kunna fortsätta gå. Ja. Det är en intressant idé. Nej, det är ingen intressant idé. Det är ett måste. Kom igen nu. Det är en fågel. En pappkugga. Har du en ny idé? Snacka med fågeln. Hej, Robinson. Nej. Hur vet han mitt namn? Ja, vad fan. Det är det läskiga. Det här ön är fan haunted. Ja, jag fattar. Fortsätt gå och kolla vart du kommer. Oh, jävlar. Stenen. Han kommer på uppsäk. The end. Men. Jag har ju inte ens försökt. Lite till. Och han hade ätit upp mig. Han ligger fan nästan och sover och snackar om jävla fegis. Vi ska se vart vi kommer om vi... Fortsättning följer.